Lektion 1. Är du tillgänglig? God morgon, Anna, ska jag som sa till våra vänner om sammankomsten. Säker. Jag skickar ett sms till en direkt och frågar om de är tillgängliga. Stor. Det ska bli trevligt att komma ikapp med alla. Ja. Jag saknar de där roliga stunderna vi hade tillsammans. Jag också. Har du ett specifikt datum i åtanke? Vad sägs om denna lördag? Det verkar vara ett bra alternativ. Låter perfekt. Jag tar med lite snacks till oss alla. Lektion 2. Håll dig energisk. Hej Anna, jag har försökt känna mig mindre uppsvälld under hela dagen. Det är underbart att höra. Är det några ändringar du gör? Ja, jag har börjat dricka mer vatten och äta lättare måltider. Det är ett bra tillvägagångssätt. Återfuktning är nyckeln till att må bra. Jag håller med. Har du testat någon specifik mat som hjälper? Jag älskar frukt och grönsaker. De håller mig pigg. Jag också. De är perfekta för mellanmål och håller suget i schack. Lektion 3. Hemmakeover. Hej Anna, jag målade och tapetserade om den gamla soffan och stolarna. Det låter fantastiskt. Hur ser de ut nu? De ser helt nya ut. Jag är riktigt nöjd med resultatet. Jag slår vad om. Vilka färger valde du? Jag gick med en mjuk blå till soffan och en ljusgrå till stolarna. Bra val. De färgerna är så lugnande. Tog det lång tid att bli klar? Ett par helger, men det var värt varenda minut. Jag kan tänka mig. Det är tillfredsställande att se ditt hårda arbete löna sig. Definitivt. Nu känns det som ett helt nytt livsrum. Lektion 4. Miljövänliga val. Hej Anna, kommer du ihåg att ta med oss återanvändbara matkassar? Ja. Låt oss vara miljövänliga och minska plastavfallet. Exakt. Det är ett så enkelt steg som gör stor skillnad. Jag älskar hur många mönster och storlekar de finns nu. Jag också. Det är kul att välja väskor som matchar min stil. Dessutom är de vanligtvis robustare än plastpåsar. Det är sant. De kan hålla mycket mer utan att rivas. Lektion 5. Sports Franchise Dynamics. Morgon Anna, hörde du talas om de stora lagfranchiserna inom sport? Ja. De formar verkligen ligan i allmänhet, eller hur? Absolut. Deras popularitet påverkar hur ligan fungerar. Det är intressant hur fansengagemang kan driva förändringar. Rätt. Lag investerar ofta mycket i marknadsföring för att locka fans. Och vinnande lag tenderar att ha mer lojala supportrar. Sann. Framgång på fältet översätts till ekonomisk framgång utanför det. Lektion 6. Väderprognos. Hej Anna, det ska bli soligt idag. Det är underbart. Perfekt väder för utomhusaktiviteter. Absolut. Har du något annat i tankarna? Nej, jag tror att det täcker det. Jag ser fram emot att njuta av solen. Samma här. Kanske kan en picknick i parken vara kul. Bra idé. Jag ska packa lite snacks och drycker. Perfekt. Det kommer att vara ett trevligt sätt att koppla av och varva ner.
Lektion 7. Reflektioner om historia. Hej Anna, inbördeskriget hade fört med sig fruktansvärt lidande för många amerikaner. Ja, det var en tragisk tid i historien och folk var väldigt bittra efteråt. Det har verkligen format nationen på så många sätt. Absolut. Men det ledde också till betydande förändringar och framsteg. Ja, efterdyningarna utlöste rörelser för medborgerliga rättigheter och jämlikhet. Det är fascinerande hur motgångar kan leda till tillväxt och förändring. Exakt. Att förstå denna historia hjälper oss att uppskatta våra framsteg. Lektion 8. Hitta vägbeskrivningar. Hej Anna, ursäkta mig, kan du peka mig mot närmaste busstation? Säker. Gå bara rakt ner på den här vägen, så kommer den att vara på vänster sida. Store, hur långt är det härifrån? Det handlar om 5 minuters promenad. Du kommer att se en stor skylt utanför. Perfekt. Går det många bussar därifrån? Ja, flera vägar. Du kan snabbt ta dig till centrum. Det är häftigt. Jag planerar att besöka en vän i stan. Låter kul. Vad planerar du att göra där? Vi kanske kollar in några lokala kaféer och kanske ett museum. Lektion 9. Festplanering. Morgon, Anna, jag tänkte på utflykt samma dag som festen. Det är smart. Det kommer att hindra dem från att känna sig utanför. Exakt. Dessutom ger det alla en chans att umgås. Tycker du att vi ska planera aktiviteter för båda evenemangen? Ja, det skulle hålla saker livliga och engagerande. Kanske några spel eller en gruppaktivitet. Bra idé. Det kommer att uppmuntra alla att mingla. Lektion 10. Pish pie memoris. Hej Anna, minns du sommardagarna med persikopé? Ja. Din mamma skulle baka den bästa persikopajen åt oss. Ingen bakar en persikopé som min mamma. Det var alltid så gott. Jag kan nästan smaka det nu. Skorpan var perfekt och flagnande. Exakt. Och persikorna var alltid så söta och saftiga. Har hon någonsin delat med sig av sitt hemliga recept? Det gjorde hon, men jag tror att allt handlar om kärleken hon lagt ner i det. Lektion 11. Maktsymboler. Morgon, Anna, har du tänkt på symbolerna för nationell makt på 2000-talet? Ja, det är fascinerande. Tekniken spelar en så stor roll nu. Absolut. Länder får inflytande genom innovation. Och mjuk makt, som kultur och diplomati, är lika viktigt. Rätt. Det är intressant hur dessa symboler utvecklas över tiden. Nationer fokuserar också på hållbarhet och global hälsa nu. Exakt. Dessa aspekter blir väsentliga för framsteg. Lektion 12. Engagemang för gemenskapen. Hej Anna, jag läste om rådgivare som vägrade att förråda sina åtaganden mot sina samhällen. Det är beundransvärt. Att vara trogen sina värderingar är så viktigt. Absolut. Det visar integritet och engagemang för de människor de tjänar. Ja. Dessa rådgivare står ofta inför svåra beslut. Det gör de. Det krävs mod att stå fast i sin tro.
Vad tror du motiverar dem att förbli engagerade? En stark känsla av ansvar och koppling till sitt samhälle, tror jag. Lektion 13. Hälsosam kost. Hej Anna, jag har läst om att minska fettsockret i våra dieter. Det är en bra idé. Det kan verkligen förbättra vår hälsa. Rätt. Dessutom är många av dessa näringsrika livsmedel också mycket välsmakande. Absolut. Har du testat några hälsosamma recept på sistone? Ja, jag gjorde en quinoa-sallad med massor av grönsaker. Det var jättegott. Det låter uppfriskande. Jag älskar att lägga till nötter och frukter i mina sallader. Jag också. Den ger bra smak och konsistens. Vilken är din favoritfrukt? Jag älskar verkligen avokado. De är så krämiga och mångsidiga. Avokado är fantastiskt. Jag njuter av dem på rostat bröd eller i små åtis. Lektion 14. Födelsedagsfirande. God morgon Anna, jag hoppas att Janne hade en grattis på 10-årsdagen. Åh, det låter fantastiskt. Hade alla trevligt? Ja, det var en rolig fest. Barnen lekte spel och åt tårta. Det är jättebra. Vad hade de för tårta? En chokladkaka med färgglada strössel. Det såg så festligt ut. Mums. Chokladkaka är alltid en hit på födelsedagsfester. Absolut. Janne var så glad och det gjorde det vette. Lektion 15. Utforska landskap. Hej Anna, det låter fantastiskt. Vart tog du vägen nyligen? Jag utforskade det fantastiska landskapet i en nationalpark. Det låter otroligt. Vad var höjdpunkten på din resa? Den hisnande utsikten från toppen av berget. Var vandrade du till toppen? Ja, det var en utmanande vandring, men så givande. Jag kan tänka mig. Naturen har ett sätt att föryngra oss. Lektion 16. Museiplaner. Hej Anna, vilket museum funderar du på att gå till? Jag har inte bestämt mig än. Kanske det lokala konstmuseet. Det låter intressant. Jag älskar att utforska konstutställningar. Jag också. De inspirerar mig alltid kreativt. Har du sett några speciella utställningar på sistone? Inte nyligen, men jag hörde att de har en ny fotoutställning. Det låter spännande. Jag skulle gärna kolla upp det med dig. Lektion 17. Shoppingerbjudanden. Morgon Anna, jag tror att ABC Store erbjuder rabatt på denna modell. Verkligen. Det är fantastiska nyheter. Vilken modell pratar du om? Den senaste smartphonen. Den har stått på min önskelista. Det är spännande. Rabatter är perfekta för att spara pengar. Exakt. Jag kanske ska kolla upp det senare idag. Bra idé. Säg till om du hittar några andra erbjudanden. Jag ska. Det är alltid kul att jaga fynd. Lektion 18. Håll dig frisk. Hej Anna, visste du att om du bara tänker lite på det så kan du undvika många bakterier? Verkligen. Hur så? Enkla saker som att tvätta händerna regelbundet kan göra stor skillnad. Det är sant. Jag har alltid med mig handsprit när jag är ute. Bra idé. Och kom ihåg att undvika att röra ansiktet för mycket.
Ja, det är tufft för mig ibland. Några andra tips? Att hålla ytor rena särskilt på offentliga platser är också viktigt. Jag håller med. Det är otroligt hur små åtgärder kan leda till bättre hälsa. Exakt. Att vara medveten hjälper oss alla att hålla oss friskare. Lektion 19. Street performance. Morgon, Anna, minns du gatuartisten vi såg förra veckan? Åh ja. Han fick alla att skratta med sina fantastiska tricks. Hans jongleringsskicklighet var otrolig. Hur gjorde han det? Jag har ingen aning. Det var så underhållande att se honom. Sättet han interagerade med publiken på var också riktigt roligt. Definitivt. Han fick alla att klappa och jubla. Jag älskar gatuartister, de ger sådan glädje på gatorna. Lektion 20. Resedrömmar. Hej Anna, förutom Afrika skulle jag också älska att besöka den franska rivieran. Det låter vackert. Stränderna där är fantastiska. Exakt. Jag har sett bilder och det ser så pittoreskt ut. Vad skulle du vilja göra där? Definitivt utforska de lokala marknaderna och prova maten. Skaldjuren måste vara fantastiska. Jag skulle gärna prova deras färska rätter. Ja, dessutom är konsten och kulturen i den regionen fascinerande. Lektion 21. Matinköp. God morgon, Anna, ska vi köpa lite äpplen och bananer? Ja, det är bra val. De gör hälsosamma mellanmål. Rätt. Tycker du att vi ska köpa lite grönsaker också? Absolut. Färska grönsaker är viktiga för måltider. Vilka grönsaker har du i åtanke? Kanske lite spenat och paprika. De är mångsidiga. Bra val. Det kommer att vara trevligt att ha en mängd olika frukter och grönsaker. Lektion 22. Upptäck Tokyo. Hej Anna, jag skulle välja Tokyo på grund av dess rika kultur och moderna attraktioner. Det är ett fantastiskt val. Det finns så mycket att se och göra. Absolut. Jag är exalterad över att utforska templen och helgedomarna. Dessutom är matscenen fantastisk. Jag skulle gärna prova äkta sushi. Ja, och tekniken där är häpnadsväckande. Definitivt. Att besöka Akihabara skulle vara en dröm för teknikälskare. Det låter som ett oförglömligt äventyr. Lektion 23. Lägenhetsliv. Hej Anna, har du kollat in det nya lägenhetskomplexet i närheten? Ja, det har jag. Det ser riktigt snyggt och modernt ut. Jag tycker att det är bra eftersom det erbjuder så många bekvämligheter. Jag också. Det är bekvämt och sparar pengar på verktyg. Exakt. Dessutom är platsen väldigt nära kollektivtrafiken. Det gör stor skillnad för pendlingen till jobbet. Rätt. Och att ha parker i närheten är en trevlig bonus för att koppla av. Lektion 24. Hälsosamma mellanmål. God morgon, Anna, var kul att höra att du fokuserar på hälsosam kost. Ja, jag måste fylla på med hälsosamma mellanmål för veckan. Några specifika mellanmål du funderar på? Kanske lite nötter, yoghurt och färsk frukt. De är alla näringsrika. Det är utmärkta val.
Jag älskar att äta frukt till frukosten. Jag också. Det är ett bra sätt att börja dagen med energi. Och nötter är perfekta för ett snabbt mellanmål på språng. Lektion 25. Karriärsträvanden. Hej Anna, så har du tänkt på dina långsiktiga karriärmål? Ja, det har jag. Jag vill bli en framgångsrik grafisk designer. Det låter fantastiskt. Vilka åtgärder tar du för att uppnå det? Jag håller på att bygga upp min portfölj och tar onlinekurser. Bra idé. Nätverk är också viktigt. Har du träffat några proffs? Jag har deltagit i några workshops och träffat några inspirerande människor. Det är fantastiskt. Att lära sig av andra kan verkligen hjälpa din tillväxt. Lektion 26. Matinköp. Hej Anna, hej, har du handlat mat på sistone? Ja, jag gick igår. Jag fyllde på med färskvaror. Vad fick du? Jag behöver lite idéer till min inköpslista. Jag köpte mycket grönsaker, frukt och lite fullkorn. Det låter sunt. Hittade du några bra erbjudanden? Ja, butiken hade rea på ekologiska varor, vilket var toppen. Trevlig. Jag älskar att hitta rabatter på hälsosam mat. Lektion 27. Flytthjälp. Hej Anna, att flytta till din nya plats måste vara spännande. Det är det verkligen. Men det är lite överväldigande också. Jag kan tänka mig. Behövde du hjälp med att bära lådor? Ja, det vore jättebra. Jag har ganska många tunga. Inga problem. Jag hjälper gärna till i helgen. Tack. Det kommer att göra processen mycket lättare. Absolut. Att arbeta tillsammans gör det roligare att flytta. Lektion 28. Kalla promenader. Hej Anna, mina fötter känns som om de är isblåka en kall januaridag när jag går hem från skolan. Jag kan relatera. Det kalla vädret gör det tufft ibland. Exakt. Jag önskar att jag bara kunde teleportera hem istället. Det skulle vara fantastiskt. Har du varma stövlar? Jag gör det, men ibland verkar de bara inte vara tillräckligt varma. Har du testat tjocka strumpor? De kan verkligen hjälpa. Bra idé. Jag ska definitivt ge det ett försök. Lektion 29. Att uppskatta naturen. Hej Anna, jag kunde inte hålla med om att naturen är en värdefull gåva som vi alltid bör uppskatta. Absolut. Att spendera tid utomhus är så uppfriskande. Har du någon favoritplats i naturen? Jag älskar den lokala parken. Det är så lugnt och vackert. Det låter härligt. Jag tycker om att vandra i bergen. Att vandra är fantastiskt. Det är ett perfekt sätt att få kontakt med naturen. Ja, dessutom är utsikten hisnande. Lektion 30. Flygbokningstips. Hej Anna, jag behöver lite råd om att boka flyg. Säker. Jag hjälper gärna till. Planerar du en resa snart? Ja, jag vill besöka min familj under semestern. Det är underbart. Har du kollat priserna än? Jag tittade lite, men de verkar ganska höga. Ibland kan det spara pengar att boka i förväg. Bra poäng. Jag borde börja titta mer seriöst.
Lektion 31. Vandringsplaner. God morgon, Anna. Tycker du att stövlar ska passa bra till vår vandringstur? Ja, stövlar är perfekta för vandring. De ger bra stöd. Stor. Är det något specifikt spår du har i åtanke? Jag tänkte på den med vattenfallet. Det är vackert. Det låter fantastiskt. Jag har hört att utsikten är fantastisk. Det är de verkligen. Dessutom är det en trevlig utmaning. Jag älskar en bra utmaning. Det gör vandringen mer givande. Lektion 32. Arbetslivserfarenhet. Hej Anna, kan du berätta om din tidigare arbetslivserfarenhet? Säker. Jag har jobbat inom kundtjänst i ett par år. Det är jättebra. Vad gillade du mest med den? Jag älskade att hjälpa människor och lösa deras problem. Det låter givande. Stötte du på några utmaningar? Ja, ibland var det tufft att hantera svåra kunder. Jag kan tänka mig. Men de erfarenheterna lär oss mycket. Lektion 33. Flygplatsplaner. Hej Anna, jag ser vad kan jag göra för dig? Jag ska till flygplatsen imorgon. Jag vill veta det bästa sättet att komma dit. Har du en flygtid? Ja, det är på eftermiddagen. Ska jag ta en taxi eller kollektivtrafik? En taxi skulle vara snabbare, men kollektivtrafiken är billigare. Det är sant. Tycker du att jag ska gå tidigt? Definitivt. Det är bättre att komma tidigt och undvika stress i sista minuten. Bra poäng. Jag tänker gå lite tidigare då. Bra idé. Det ger dig tid att koppla av innan ditt flyg. Lektion 34. Weekendäventyr. Hej Anna, några spännande planer för helgen? Ja, jag ska vandra med vänner. Det låter kul. Vart ska du? Vi är på väg till nationalparken i närheten. Fantastisk. Vet du vilket spår du ska ta? Ja, det är den med de vackra vyerna. Jag har hört att spåret är fantastiskt. Är du förberedd? Jag har min utrustning redo. Jag kan inte vänta med att njuta av naturen. Det kommer att bli ett stort äventyr. Glöm inte din kamera. Lektion 35. Morgonrutiner. Morgon, Anna, hur är din morgonrutin? Det är ganska hektiskt men effektivt. Jag gillar att få mycket gjort tidigt. Det är imponerande. Vad är det första du gör? Jag brukar börja med ett snabbt träningspass. Hur är det med dig? Jag föredrar att äta en lugn frukost före allt annat. Det låter trevligt. Vad brukar du äta? Jag älskar havregryn med frukter. Det håller mig pigg. Lektion 36. Klädshoppning. Hej Anna, jag tror att en lång elegant klänning skulle passa perfekt till eventet. Definitivt. Kanske med lite gnistrar för extra känsla. Sparkles skulle ge en fin touche. Vilken färg tänker du på? Jag lutar mot djupblått. Det är så stilrent. Det är ett fantastiskt val. Har du hittat någon du gillar? Ja, jag såg några på nätet som jag vill prova. Låter spännande. Att prova dem är det bästa.
Lektion 37. Konflikt och oskuld. Morgon-Anna, långt efter att konflikten är avslutad dör dess oskyldiga offer eller skadas enstaka i länder som vi hör lite om. Det är hjärtskärande, eller hur? Så många liv påverkade. Ja, och ofta glömmer media att bevaka dessa historier. Vi bör öka medvetenheten om dessa frågor. Absolut. Varje röst är viktig för att få uppmärksamhet. Det är viktigt att komma ihåg deras kamp. Tillsammans kan vi hjälpa till att förändra uppfattningar och policyer. Lektion 38. Projektstrategi. Hej Anna, har du en minut? Jag ville prata med dig om vår projektstrategi. Visst, John. Vilka specifika aspekter vill du diskutera? Jag tror att vi måste fokusera mer på vår målgrupp. Det är en bra idé. Att förstå dem hjälper oss att skräddarsy vårt tillvägagångssätt. Exakt. Vad tycker du om att genomföra en undersökning? En undersökning kan ge värdefulla insikter. Vi bör också analysera tidigare data. Bra samtal. Genom att kombinera båda metoderna får vi en tydligare bild. Definitivt. Låt oss sätta en tidslinje för detta. Jag ska utarbeta ett förslag till vårt nästa möte. Lektion 39. Middagsval. Hej Anna, föredrar du vegetarisk lasagne eller fylld paprika? Fyllda paprika låter intressant. Vad skulle du stoppa i dem? Jag tänkte på quinoa, svarta bönor och lite kryddor. Det låter läckert. Jag älskar lite krydda i min mat. Jag också. Det ger så mycket smak. Ska vi göra en sallad vid sidan av? Ja, en fräsch sallad vore perfekt. Vilken dressning gillar du? Jag njuter av en enkel olivolja och citrondressing. Lektion 40. Håridéer. Hej Anna, har du funderat på att ändra din frisyr? Hej John, jag funderar faktiskt på smällar. Vad tycker du? Det kan vara kul, men det beror verkligen på din ansiktsform. Jag vet. Jag har tittat på bilder för att se vad som kan passa mig. Smart drag. Bangs kan verkligen förändra ditt utseende. Ja, jag är dock lite nervös för underhållet. Det är förståeligt. Regelbundna trimningar är nyckeln till att hålla dem snygga. Sann. Jag vill också se till att de kompletterar min hårstruktur. Säkert. Har du pratat med en stylist om det? Inte än, men jag planerar att få deras råd innan jag fattar ett beslut. Låter som en gedigen plan. Jag är spänd på att se hur det blir. Lektion 41. Nätverk för tillväxt. Hej Anna, det är bra för affärstillväxt. Ja, nätverkande är avgörande för att utöka våra möjligheter. Vilka strategier tycker du är mest effektiva? Att delta i branschevenemang och ansluta på sociala medier kan vara kraftfullt. Absolut. Att bygga genuina relationer är nyckeln. Och att följa upp kontakter efteråt är också viktigt. Definitivt. Det visar att vi värdesätter deras anslutning. Ska vi planera att delta i ett kommande event tillsammans? Jag skulle älska det. Låt oss hitta en som passar vårt scheman. Lektion 42. Lösenordsproblem.
Hej Anna, har du testat att ange rätt lösenord? Ja, jag är säker på att det är rätt. Det kommer bara inte att fungera. Det är frustrerande. Har du kollat efter caps lock eller extra mellanslag? Ja, det gjorde jag. Det är så irriterande när tekniken sviker oss. Vi kanske borde försöka återställa den. Det är en bra idé. Jag hoppas att det löser problemet. Om inte kan vi behöva kontakta supporten. Lektion 43. Vägbeskrivning. Hej Anna, hur långt är det härifrån till kaféet? Det är cirka 10 minuters promenad härifrån. Det är inte för långt. Vill du gå nu? Säker. Det ska bli trevligt att ta en kaffe tillsammans. Jag ser fram emot det. Någon speciell drink i åtanke? Jag tror jag ska få en latte. Hur är det med dig? Jag tar mitt vanliga svarta kaffen. Enkelt och starkt. Lektion 44. Flexibla arbetstider. Hej Anna, ja, de nämnde flexibla arbetstider på mötet. Det låter bra. Hur kan jag ansöka om det? Jag tror att du måste fylla ett förfrågningsformulär. Har du kollat företagets riktlinjer? Inte än, men jag borde. Vet du om det finns en deadline? Jag tror att det är öppet, men det är bäst att ansöka snart. Bra idé. Jag vill vara säker på att jag får det godkänt. Prata också med din chef om dina skäl till att du vill ha det. Det är ett smart tillvägagångssätt. Det visar att du är proaktiv. Exakt. Meddela mig om du behöver hjälp med ansökan. Lektion 45. Stadsrekonstruktion. Hej Anna, visste du att det tog cirka 20 år för staden att byggas upp helt igen? Verkligen. Det är länge. Vad hände? Det inträffade en stor katastrof som orsakade omfattande skador. Jag kan inte föreställa mig hur utmanande det måste ha varit. Ja, men samhället gick verkligen samman för att stödja varandra. Det är inspirerande. Det visar styrkan hos människor i tuffa tider. Absolut. Staden har nu ett levande nytt utseende och ande. Lektion 46. Niagara Falls Adventure. Hej Anna, har du sett fallen från den amerikanska sidan? Ja, de är fantastiska. Du kan till och med åka i en helikopter över fallen. Det låter otroligt. Jag har alltid velat göra det. Det är ett så unikt perspektiv. Du får se kraften i vattnet på nära håll. Jag slår vad om att utsikten är fantastisk från ovan. Vad finns det mer att göra i närheten? Det finns vackra stigar och båtturer som tar dig precis bredvid fallen. Låter som en perfekt dagstur. Låt oss planera ett besök snart. Lektion 47. Spelkvällens spänning. Morgon Anna, jag är så exalterad inför matchen ikväll. Jag också. Vilken är din favoritdel av spelet? Jag älskar atmosfären och hejar på vårt lag. Energin från publiken är elektrisk. Har du någon favoritspelare? Jag stjärnan framåt. Han gör alltid otroliga pjäser. Min är målvakten. Han är så skicklig på att blockera skott. Det kommer att bli en spännande match. Vad har du för snacks? Lektion 48.
Mötessyfte. Hej Anna, visste vad är syftet med mötet? Vi måste diskutera det kommande projektet och våra roller. Det är vettigt. Har vi en specifik agenda? Ja, jag tror att de skickade ut ett dokument som beskriver nyckelpunkterna. Store, jag ska granska det innan vi träffas. Vad tror du att vår största utmaning blir? Jag tror att det kan vara svårt att samordna avdelningarna. Sann, tydlig kommunikation kommer att vara avgörande. Vem ska leda diskussionen? Jag tror att Sara tar ansvaret. Hon är väldigt organiserad. Perfekt. Jag ser fram emot att höra hennes insikter. Lektion 49. Rättsväsendet. Hej Anna, hörde du om de senaste förändringarna i rättsväsendet? Ja, det har jag. De vill beordra frigivning av en person som inte är åtalad för brott. Det är en viktig egenskap för rättvisa. Det betonar rättvisa. Absolut. Alla förtjänar att bli rättvist behandlade, oavsett situation. Det är avgörande för att upprätthålla allmänhetens förtroende för systemet. Jag håller med. Vilka andra förändringar diskuteras? De fokuserar också på att minska felaktiga fällande domar. Lektion 50. Morgonrutiner. Morgon, Anna, har du en morgonrutin? Inte riktigt. Jag brukar bara slå snosen några gånger. Jag kan relatera, men en strukturerad rutin kan vara till hjälp. Vad föreslår du? Att börja med lite lätt stretching eller en snabb promenad kan ge dig energi. Det låter bra. Jag skulle vilja prova det. Dessutom kan en hälsosam frukost sätta en positiv ton för dagen. Jag hoppar ofta över frukost. Vad brukar du äta? Jag gillar havregryn med frukter. Det håller mig mätt. Lektion 51. Packning inför semestern. Hej Anna, vad packade du för din resa? Jag tog med shorts, t-shirts och en baddräkt för soliga dagar. Låter perfekt för en strandsemester. Packade du några varma kläder? Bara en lätt jacka, om det skulle bli kyligt på natten. Smart val. Man vet aldrig med vädret. Exakt. Hur är det med dig? Vad tar du med dig? Jag packade sandaler och en hatt för solskydd. Lektion 52. Att reflektera över det förflutna. Hej Anna, vad tycker du om striden som du utkämpade här när du var ung? Det är ett viktigt minne. Dagen du tog dessa klippor var intensiv. Ja, några av er var knappast mer än pojkar. Det är imponerande hur modig du var. Vi var tvungna att växa upp snabbt under dessa tider. Det formade vem du är idag, eller hur? Absolut. De erfarenheterna lärde mig motståndskraft och lagarbete. Det är fantastiskt hur utmaningar kan bygga karaktär. Lektion 53. The Dirty Dozen. Hej Anna, vet du vad som finns på ditt i dosen-listan? Ja. Det är en lista över frukter och grönsaker med flest bekämpningsmedel. Exakt. Kommer du ihåg några specifika objekt på den listan? Jordgubbar och spenat brukar ligga i toppen. Rätt. Det är förvånande hur mycket bekämpningsmedel som kan vara på vår mat.
Det är därför jag försöker köpa ekologiskt när jag kan. Samma här. Det känns bättre att äta hälsosammare alternativ. Vilken är din favoritfrukt att köpa ekologisk? Jag älskar ekologiska äpplen, de smakar så mycket fräschare. Lektion 54. Boutiqueäventyr. Hej Anna, jag är spänd på att se vad vi hittar i butiken. Jag också. Jag älskar att utforska nya stilar. Vad hoppas du hitta? Jag vill leta efter en snygg jacka till hösten. Det låter bra. Jag letar efter en ny klänning till fest. Perfekt timing. Har du en färg i åtanke? Jag tänkte på något ljust, som rött eller gult. De färgerna kommer definitivt att sticka ut. Hur är det med mönster? Föredrar du solida färger eller tryck? Jag gillar båda, men jag tenderar att gå för solida färger mer. Lektion 55. Att ta sig till flygplatsen. Morgon, Anna, hur kom du till flygplatsen? Jag tog en taxi. Det var snabbt och bekvämt. Det är bra. Har du stött på någon trafik? Tack och lov gick det smidigt hela vägen. Trevlig. Jag brukar föredra tåget för längre resor. Tåget är jättebra, men det kan ta längre tid ibland. Sann. Vilken tid åkte du till flygplatsen? Jag åkte ungefär 2 timmar innan mitt flyg. Det är smart. Det är alltid bättre att ha extra tid. Lektion 56. Tekniska framsteg. Hej Anna, sådana framsteg till hands. Absolut. Det får mig att undra hur vi levde utan dem. Jag vet det, eller hur? Smartphones har förändrat allt. Det har de verkligen. Från kommunikation till navigering. Allt är så enkelt nu. Vilken är din favoritapp som du använder dagligen? Jag älskar att använda min träningsapp för att spåra mina träningspass. Det är ett utmärkt val. Jag använder en språkapp för att lära mig nya ord. Lektion 57. Spara pengar. Hej Anna, budgetering är så viktigt. Definitivt. Det hjälper att börja med att spara en liten andel av din inkomst varje månad. Exakt. Även lite kan öka med tiden. Hur många procent tycker du är en bra början? Jag skulle säga minst 10%. Det är ett hanterbart mål. Det låter rimligt. Har du ett specifikt sparmål? Jag sparar till semester nästa år. Lektion 58. Picknickplaner. Hej, ja, okej, jag tar med mig smörgåsar och drycker. Stor. Jag tar med en filt och lite frukt. Vad är det för smörgåsar du gör? Jag tänker på kalkon och oste. De är alltid en hit. Mums. Jag ska packa lite äpplen och vindruvor till det. Perfekt kombo. Vill du lägga till något mellanmål? Vad sägs om några chips? De är alltid roliga på en picknick. Bra idé. Jag tar en påse chips också. Möts vi i parken? Ja, låt oss mötas vid den stora eken. Det är en trevlig skuggig plats. Låter som en plan. Jag kan inte vänta med att koppla av utomhus. Lektion 59. Konditionsmål. Morgon, Anna, hur planerar du att nå dina träningsmål?
Hej John, jag har börjat springa 3 gånger i veckan för att hålla mig aktiv. Det är fantastiskt. Hur går det hittills? Det är utmanande, men jag känner mig mer energisk och friskare. Det är fantastiskt att höra. Har du en rut du gillar? Ja, jag älskar att springa i parken. Det är lugnt och motiverande. Parker är perfekta för det. Lyssnar du på musik medan du springer? Ibland. Det hjälper till att hålla mitt tempo och gör det roligare. Jag förstår det. Att sätta upp små mål kan också hålla dig motiverad. Absolut. Jag siktar på att springa lite längre varje vecka. Det är en utmärkt strategi. Fortsätt så du gör det fantastiskt. Lektion 60. Olympiska drömmar. Hej Anna, har du följt förberedelserna inför världsmästerskapen? Hej John. Ja. Det är spännande att se idrottare göra sig redo för de olympiska spelen. Absolut. Jag beundrar deras engagemang och hårda arbete. Vad tror du är den största utmaningen för dem? Jag tycker att det är svårt att hantera pressen. Att tävla på så hög nivå kan vara stressigt. Rätt. Att hålla sig mentalt stark är lika viktigt som fysisk träning. Säkert. Och de måste ofta offra mycket för sin sport. Samt som tid med familj och vänner. Det är ett stort engagemang. Men belöningarna kan vara otroliga, som att nå personbästa eller vinna medaljer. Exakt. Det är inspirerande att se hur hårt de pressar sig själva. Tror du att du någonsin skulle vilja träna för något sådant? Jag beundrar dem, men jag tror att jag kommer att hålla mig till mer avslappnade sporter. Lektion 61. Historien utspelad. Hej Anna, har du någonsin läst om utvisningen av Akadierna 1755? Hej John. Ja, det är en så hjärtskärande historia. Inverkan på familjer var förödande. Absolut. Det är chockerande hur många som tvingades bort från sina hem. Jag vet. Förlusten av deras kultur och gemenskap var enorm. Det är intressant hur historien kan forma vår förståelse av identitet. Ja, och det är viktigt att komma ihåg dessa händelser för att lära av dem. Tycker du att sådana här berättelser borde läras ut mer i skolan? Definitivt. De hjälper oss att uppskatta mångfald och de kamper som människor ställs inför. Jag håller med. Historien har lärdomar som är aktuella än idag. Exakt. Det är avgörande att hålla dessa berättelser vid liv för framtida generationer. Låt oss fortsätta utforska dessa berättelser. De kan inspirera oss att skapa en bättre framtid. Lektion 62. Håll dig pigg. Hej Anna, jag har försökt hitta sätt att hålla mig pigg under träningen. Hej John, det låter bra. Vilken typ av övningar gör du? Jag har blandat konditionsträning med styrketräning. Det hjälper verkligen. Det är häftigt. Konditionsträning håller ditt hjärta friskt och styrketräning bygger muskler. Exakt. Jag försöker också använda yoga. Det hjälper till med flexibilitet och avslappning. Bra idé. Yoga kan verkligen öka dina energinivåer och minska stress. Jag älskar hur det får mig att känna efteråt. Har du några favoritpass? Jag tycker om att cykla och simma. De håller mig motiverad och mår bra. De är roliga. Jag borde försöka simma oftare för att ändra tempo.
Definitivt. Kom bara ihåg att lyssna på din kropp och njut av processen. Det är en bra poäng. Att hålla sig motiverad är nyckeln till att nå mina träningsmål. Lektion 63. Planera en resa. Hej Anna, jag jobbar på min resplan för vår semester. Hej John, det låter spännande. Vart planerar du att åka? Definitivt några städer som måste besökas som Paris och Tokyo. Bra val. Vilka aktiviteter vill du ha med? Jag skulle älska att utforska det lokala köket och besöka historiska platser. Det är en fantastisk plan. Mat är en så stor del av kulturen. Exakt. Jag överväger också dagsutflykter till närliggande attraktioner. Smart idé. Det är ett bra sätt att se mer utan att känna sig förhastad. Jag har undersökt några bra alternativ för dagsutflykter också. Perfekt. Att ha allt planerat kommer att göra resan smidigare. Ja, jag kan inte vänta med att få uppleva allt på egen hand. Lektion 64. Balansera arbete och familj. Anna, jag tänkte på hur min pappa balanserar arbete och familj. Hej John, det är ett viktigt ämne. Vad gör han? Min pappa är rektor på en gymnasieskola. Han jobbar på skolan hela dagen. Det måste hålla honom sysselsatt. Hur hanterar han familjetid? Han försöker komma hem tidigt och spenderar helger med oss. Det är jättebra. Familjetid är avgörande för att bygga starka relationer. Absolut. Allt handlar om att hitta rätt balans, eller hur? Ja, och det kan vara utmanande ibland. Jag beundrar hur han prioriterar både sitt jobb och sin familj. Lektion 65. Att möta utmaningar. Hej Anna, har du någonsin mött en tid då du kände dig förrådd? Hej John, ja, det har jag. Det kan vara riktigt tufft känslomässigt. Jag minns att jag kände så under ett gruppprojekt en gång. Det är svårt. Det är som att möta sitt eget lag. Exakt. Jag kände att jag hade svikit min sak framför allt. Det är viktigt att kommunicera öppet för att undvika missförstånd. Definitivt. Tydlig kommunikation kan hjälpa till att förebygga sådana känslor. Och det är en lärdom för framtida samarbeten. Ja, jag försöker alltid vara ärlig om mina tankar nu. Lektion 66. Håll dig aktiv. Hej Anna, jag har börjat stretcha lite innan jag lägger mig. Hej John, det är jättebra. Stretching hjälper till att slappna av musklerna. Jag tycker att det verkligen hjälper mig att sova bättre också. Absolut. Hur förblir du motiverad att hålla denna rutin? Jag sätter upp små mål för mig själv och spårar mina framsteg. Det är en smart strategi. Det är givande att se förbättringar. Ja, jag påminner mig också om hur bra jag mår efteråt. Den positiva känslan kan vara en stark drivkraft. Säkert. Jag vill göra detta till en långvarig vana. Lektion 67. Historiens eko. Hej Anna, har du någonsin hört talas om hur Alexander Graham Bell hjälpte till att utbilda döva barn? Hej John, ja. Han var rätt pionjär, eller hur? Vad inspirerade honom att fokusera på det? Bell hade en personlig anknytning, hans mor var döv.
Det motiverade honom att förbättra kommunikationsmetoderna. Det är fascinerande. Han uppfann telefonen, men hans arbete med dövsamfundet var lika effektfullt. Exakt. Han ansåg att alla förtjänade en chans att kommunicera effektivt. Vilka metoder använde han för att lära dem? Han utvecklade tekniker som synligt tal som hjälpte eleverna att förstå ljud genom visuella signaler. Det låter innovativt. Det är otroligt hur en persons upplevelse kan förändra så många liv. Absolut. Hans arv fortsätter idag i hur vi närmar oss utbildning för döva och hörselskadade. Lektion 68. Bullriga grannar. Hej Anna, jag har ett litet dilemma. Bullret från nästa dörr håller mig vaken på natten. Åh nej, det låter frustrerande. Har du funderat på att prata med dem? Det gjorde jag, men de verkar omedvetna om hur högljudda de är. Det är som att de inte hör det. Kanske kan du lämna en artig lapp eller försöka chatta med dem under dagen. Det är en bra idé. Ett vänligt förhållningssätt kan göra dem mer hänsynsfulla. Och om det inte fungerar kan du alltid kontakta din hyresvärd. Sant, men jag vill helst inte eskalera det för snabbt. Jag hoppas att de bara tonar ner det. Håller tummarna. En lugn miljö är så viktigt för god sömn. Definitivt. Jag ska ge det ett försök och se hur det går. Lektion 69. Buggstrider. Morgon, Anna, jag har läst om bekämpningsmedel på sistone. De är vana vid att döda buggar, eller hur? Ja, det är det. Men det är viktigt att tvätta produkter innan du äter för att ta bort eventuella rester. Exakt. Jag har hört att vissa bekämpningsmedel kan vara skadliga om de intas. Det är därför organiska alternativ blir mer populära. De använder naturliga metoder istället. Det är intressant hur folk är mer medvetna om vad de konsumerar nu för tiden. Absolut. Utbildning om livsmedelssäkerhet är avgörande för hälsan. Dessutom kan odla dina egna grönsaker vara ett roligt sätt att undvika kemikalier helt och hållet. Det är en bra idé. Trädgårdsarbete kan också vara terapeutiskt. Jag kanske bara ska starta en liten trädgård i vår. Lektion 70. Att ta steget. Hej Anna, jag hörde om en spännande ny aktivitet, men jag är tveksam. Vad är det? Något äventyrligt? Ja, det är fallskärmshoppning, men jag tror att jag borde ta en nybörjarkurs först. Det låter klokt. Att lära sig grunderna kommer definitivt att hjälpa dig att känna dig mer självsäker. Dessutom är det viktigt att förstå säkerhetsprotokollen innan du hoppar ut ur ett plan. Absolut. Allt handlar om att vara förberedd och veta vad som väntar. Jag är upprymd men nervös på samma gång. Det är naturligt. Tänk bara på adrenalinkicken och de otroliga vyerna. Sam, jag ska anmäla mig till den klassen och se vart det tar mig. Lektion 71. Datorernas språk. Hej Anna, jag läste om hur datorer kommunicerar med varandra. Åh. Vad fick du reda på? Det finns ett gemensamt språk för kommandon som hjälper dem att överföra data sömlöst. Det är fascinerande. Jag antar att det gör allt mer effektivt. Ja, det effektiviserar processer och låter olika system samverka. Det är fantastiskt hur tekniken har utvecklats för att ansluta oss alla.
Rätt. Att förstå detta språk är nyckeln för alla inom teknik idag. Tycker du att det är svårt att lära sig? Det kan vara utmanande, men med träning blir det mycket lättare. Lektion 72. Tidiga ersättningar. Hej Anna, jag måste skaffa en ersättare till min trassiga telefon. Hur lång tid tror du att det kommer att ta? Hej John, det borde väl bara ta några dagar. Har du kollat med butiken? Jag ringde dem och de sa att det brukar ta 3 till 5 dagar. Det är inte så illa. Har du en reservtelefon under tiden? Det gör jag, men den är så gammal. Batteriet räcker knappt. Nej då. Det är svårt att gå tillbaka till en gammal telefon. Vilka funktioner saknar du mest? Definitivt kameran och alla appar. Det känns som att jag är på stenåldern. Jag kan tänka mig. Har du funderat på att skaffa en tillfällig telefon? Det är en bra idé. Jag kanske bara lånar en av en vän. Låter som en plan. Det är alltid bra att hålla kontakten. Säkert. Jag ska kontakta min vän nu. Lektion 73. Uppgiftstaktik. Hej Anna, jag har funderat på hur jag ska prioritera mina arbetsuppgifter bättre på jobbet. Åh, det är ett bra ämne. Vilka utmaningar står du inför? Jag känner mig ofta överväldigad med så många deadlines. Några tips. Vad sägs om att göra en att göra-lista? Det hjälper att se allt upplagt. Det är en gedigen idé. Ska jag kategorisera dem efter brådska? Ja. Du kan använda ett enkelt system som A, B och C för prioritetsnivåer. Det gillar jag. Vad sägs om meditation? Jag har hört att det hjälper med fokus. Absolut. Bara några minuters mindfulness kan rensa ditt sinne och förbättra koncentrationen. Jag kanske provar det innan jag tar itu med min lista. Har du tränat meditation? Jag har. Det hjälper mig verkligen att hantera stress. Du borde vara med mig en dag. Det låter bra. Låt oss bestämma en tid för att meditera tillsammans. Lektion 74. Team Dynamics. Morgon Anna, kan du ge mig ett exempel på hur man hanterar motstridiga idéer i ett team? Säker. En gång hade mitt team motstridiga idéer om en projektriktning. Det måste ha varit utmanande. Hur löste du det? Vi höll ett möte där alla delade sina åsikter. Det var viktigt att lyssna. Att lyssna låter nyckeln. Hittade du en gemensam grund? Ja. Efter att ha diskuterat slog vi ihop våra idéer till en bättre lösning. Det är imponerande. Använder du någon specifik teknik för att underlätta diskussionen? Vi använde en vitebord för att visualisera våra idéer. Det hjälpte alla att se helheten. Visuella hjälpmedel kan verkligen förtydliga saker. Hur kändes det när du nådde enighet? Det var underbart. Alla kände sig delaktiga och vi gick därifrån energiska. Jag kommer definitivt att ha det i åtanke för mitt nästa temprojekt. Lektion 75. Positiv påverkan. Hej Anna, jag har reflekterat över vad som har påverkat mitt liv positivt på sistone. Det är underbart att höra. Vad har varit det största inflytandet? Jag skulle säga att börja med en vanlig träningsrutin. Det är fantastiskt hur det höjer mitt humör. Det är så sant. Träning frigör endorfiner, eller hur? Exakt. Det är som en naturlig hög. Hur är det med dig?
Meditation har definitivt haft en positiv inverkan på mitt liv. Det är jättebra. Hur kom du igång med meditationen? Jag gick en lektion och det öppnade verkligen mina ögon för mindfulness. Det vill jag gärna prova. Det är otroligt hur små förändringar kan leda till stora fördelar. Absolut. Allt handlar om att hitta det som fungerar för dig. Jag är inspirerad. Jag ska leta efter en meditationskurs den här veckan. Lektion 76. Ett rungande ja. Hej Anna, jag har funderat på vår roll i samhället idag. Det är ett intressant ämne. Vad tänker du på? Jag tror att varje amerikan i vårt land måste svara ett rungande ja till framsteg. Det är mäktigt. Hur ser det ut för dig? Det innebär att aktivt delta i våra samhällen och stödja varandra. Absolut. Samhällsengagemang kan driva på verklig förändring. Exakt. Tror du att folk blir mer engagerade? Det gör jag. Det finns en växande medvetenhet om sociala frågor. Ja, och det är uppmuntrande att se folk ta steget upp. Det är det verkligen. Detta är kärnan i vår uppgift att tillsammans bygga en bättre framtid. Jag kunde inte hålla med mer. Låt oss fortsätta sprida den positiva energin. Lektion 77. Krydda framgång. Hej Anna, visste du att Otto Frank startade ett andra företag som säljer örter för att krydda kött? Verkligen. Det är fascinerande. Vad inspirerade honom att göra Han det? ville tillhandahålla kvalitetsråvaror för hemkockar. Allt handlade om att förhöja smakerna. Det är vettigt. Färska örter kan verkligen lyfta en maträtt. Lagar du mat med örter ofta? Absolut. Jag älskar att använda basilika och rosmarin. De lägger till så fantastiska aromer. Det är utmärkta val. Har du någonsin testat att odla dina egna örter? Jag har. Det är givande att använda något du själv har vårdat. Jag slår vad om. Vilken är den enklaste örten att odla? Jag skulle säga att basilika är ganska nybörjarvänlig. Den växer snabbt och är mångsidig. Jag måste ge det ett försök. Vilka andra örter rekommenderar du? Oregano och persilja är också bra tillsatser. De är lätta att ta hand om. Lektion 78. En resa tillsammans. Hej Anna, jag hörde om ett gäng som tar med den som vill följa med på resor. Det låter intressant. Vart tar de vägen? De utforskar olika platser och uppmuntrar människor att gå med och uppleva nya kulturer. Vilket bra sätt att träffa nya vänner. Tror du att det är säkert? Ja, de prioriterar säkerhet och har erfarna guider. Allt handlar om gemenskap. Jag älskar den idén. Det måste vara spännande att resa med en mångfaldig grupp. Definitivt. Alla delar med sig av sina berättelser och äventyr längs vägen. Det låter berikande. Har du någonsin gått med i en sådan grupp? Inte än, men jag överväger det till min nästa semester. Du borde. Det kan leda till minnesvärda upplevelser. Jag håller med. Jag ska titta närmare på det. Lektion 79. Harriets arv. Hej Anna, visste du att svarta slavar kallade Harriet Tubman som Moses? Ja. Hon var en så stark figur i kampen för frihet. Vilket mäktigt smeknamn. Exakt.
Bibeln berättar historien om hur Mose ledde sitt folk till frihet. Det är otroligt hur Harriet gjorde samma sak genom undergrund railroad. Rätt. Hon riskerade sitt liv för att hjälpa andra att fly. Vilken tapperhet. Jag beundrar hennes mot så mycket. Hon förändrade verkligen många liv. Absolut. Hennes arv inspirerar människor att stå upp för rättvisa idag. Det är en påminnelse om vikten av att kämpa för det som är rätt. Säkert. Vi borde alla lära oss av hennes exempel. Lektion 80. Avbokningstydlighet. Morgon Anna, jag kollade på några planer och undrade över avbokningsregler. Bra att veta. Är de flexibla? Vissa är det, men det varierar beroende på företag. Det är viktigt att läsa det finstilta. Definitivt. Har du upplevt några problem med avbokningar tidigare? En gång var jag tvungen att ställa in ett flyg i sista minuten. Det var stressigt. Jag kan tänka mig. Fick du en återbetalning? Det gjorde jag, men det tog ett tag och mycket pappersarbete. Det är frustrerande. Det är viktigt för företag att ha tydliga policyer. Håller med. Transparens kan spara mycket krångel för resenärer. Jag ska se till att kontrollera policyerna innan jag bokar min nästa resa. Smart drag. Det är alltid bättre att vara förberedd.